Okej. Så ska vi gå vidare till nästa utmaning som vi kallar... Det var alltså Zacharias och Adam som spelar Linjon. Vincent. Ja, Vincent. Du sprider ju. Oj, oj, nej men här, här. Det finns vatten här framme. Okej, vänta, är du klar? Är du blind eller dum? Och det är två alternativ. Ska du berätta alternativen? Vem är smartast? Antingen mellan att de får måla av varandra med ögonbindel. Eller så kommer ni, kommer vi blanda ihop två saker som ni ska få smaka på och gissa vad det är. Ja, och där om det är några av strula karaktärerna eller. Ska du köra nästa fråga? Ja, kör du. Ja. Ja. Hej då.